Det låter rättvist. Är det här bra? Nu börjar det bli lite distraherande. Snälla, får jag leka med Charles Anthony? Okej, men bara som en peg. Oh, wow, en peg. Jag har aldrig velat vara en peg. En peg. Helt nya kajkläder. Fredagsmiddagar klockan 4 på Disney XD. Älskar du att se?